Jag står här inne på ett väldigt lugnt kontor. Men i arbetslivet, i teknikindustrin så är det kaosigt. Det är inte så uppstyrt som många tror eller förväntar sig när de kommer in i det. Men verkligheten är så. Det är stökigt. Så en egenskap som kan göra att du kan sticka ut på ett väldigt positivt sätt och vara kanske en av 2% av personalen som är bra på det här. Det är att kunna ta in information, strukturera den, analysera den, göra prioriteringar och sen exekvera och göra rätt sak. Kan du göra det här bra? Du behöver träna på det här månad efter månad, år efter år. Du kommer bli superbra på det. Du kommer bli känd som en riktig jäkla stjärna. Och det kommer vara kul. Du kommer inte vara stressad på jobbet. Så vill du ha många nya möjligheter och ha jättebra vitsord och referenser bakom dig, gör det. Okej? Nu kör vi!